14.00 och det är dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuellt kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer som ni vet nu sina frågor från bänken där ni sitter i kammaren och statsråden svarar från talarstolarna här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar, för annars måste ni komma fram och få ett nytt kort. Ledamöterna ska alltså inte komma fram till talarstolarna framför podiet för att ställa sin fråga. När frågeställaren får ordet meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamoten ska då göra sig redo. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänsteutövning. Idag är det 32 ledamöter som anmält att de vill ställa frågor och för att så många som möjligt ska hinna få ställa sina frågor kommer jag därför inte att tillåta kompletterande frågor efter de första 8 frågeställarna. Och jag ber alla deltagare att respektera talartiden. Därmed vill jag hälsa statsråden välkomna. Frågor besvaras av utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. När ni ställer frågan behöver ni inte ha munskyddet. Det finns plastpåsar i era bänkar och de kan användas till att lägga använda munskydd i. Plastpåsarna kan sedan slängas i kammarfoajén på därför avsedd plats. Och nya munskydd och handsprit finns på flera platser i kammaren. Plastpåsarna som sagt kan slängas i kammarfoajén, har vi som jag nämnde. Och då inleder vi frågestunden och ordet går då först till Mats Gren, Moderaterna, och därefter får Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, är alltså redo. Varsågod Mats Gren. Tack talman. Arbetslösheten är skyhög och fortsätter att öka och Sverige tillhör ju nu Europas strykklass. Och bara Italien, Grekland, Spanien och Litauen har högre än oss. Coronakrisen är bara en liten del av förklaringen till det här. Och redan innan corona så hade ju Sverige en av EUs absolut högsta arbetslösheter trots Löfvens löfte om motsatsen. Och Sverige var dessutom det enda land där arbetslösheten hade ökat sedan 2014 då Stefan Löfven tillträdde som statsminister. Och trots en kris på arbetsmarknaden utan motstycke, fru talman, så har arbetsmarknadsministern inte och planerar heller inte att lämna en enda proposition som bekämpar arbetslösheten. Inte en enda. Och hur kan Eva Nordmark rättfärdiga det? Man lämnar ärligt talat våra arbetslösa åt sitt öde. Tack. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack Mats Gren för frågan. Regeringen vidtar kraftfulla åtgärder för att säkerställa både jobb, ekonomi, satsa på välfärd och klimatomställning. Vi har en budget som med över 100 miljarder i satsningar som både löser samhällsproblem men som också bidrar till jobb. Bedömningen är att regeringens budget för år kommer att bidra till 75 000 arbeten. Och utöver det så satsas också väldigt mycket resurser, 9 miljarder inom ramen för arbetsmarknadspolitiken. Tack fru talman. Tack för det. Kompletterande fråga Mats Gren, varsågod. Tack fru talman. Ja, det här är ju inte ett svar på mina frågor överhuvudtaget. För fortfarande så är det ett faktum att arbetsmarknadsministern inte har lagt någon proposition och heller inte avser lägga någon proposition som egentligen handlar om att bekämpa arbetslösheten. Om Sverige hade legat på EU-snittet vad gäller arbetslöshet så hade vi alltså haft 42 miljarder mer att satsa på välfärden. Det är alltså då drygt 60 000 intensivvårdssjuksköterskor bland annat. Något som definitivt hade behövt i de här tiderna. Så det här duger inte, fru talman. Tack. Svar till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod.
Tack fru talman och tack Mats Gren. Sverige ligger högt i arbetslöshet i jämförelse med andra EU-länder. Vi vet dock att under en pandemi så är det väldigt vanskligt att jämföra arbetslöshetsstatistik. Något som är också intressant att titta på, Eurostats senaste statistik, kvartal 3, 2020, så visar det sig att Sverige ligger i topp när det gäller sysselsättning. Och vill man titta på också de aspekterna och se de ljuspunkter som faktiskt finns, så kan man också se att skulle Sverige ligga på EU-snittet i sysselsättning så skulle vi ha 450 000 färre jobb i det här landet. Tack. Tack. Då går ordet till Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, och samtidigt ber Peter Helander, Centerpartiet, göra sig redo. Varsågod Ludvig Aspling. Just nu pågår en förhandling mellan EUs lagstiftande parter om ett bindande direktiv om minimilön. Och det här direktivet kan få väldigt allvarliga konsekvenser för Sverige och för vår modell för lönesättning. Regeringen har ju från början sagt att man försöker kämpa emot det här direktivet, men frågan hur trovärdig man är tycker jag är ganska intressant. Nyligen så röstade Europaparlamentet om en resolution om den här frågan. Och den här resolutionen ställer sig tydligt bakom förslaget om direktiv till minimilöner. De svenska socialdemokraterna valde att rösta för den här resolutionen och valde dessutom att inte rösta emot någon av dess delar, vilket man alltså kan göra. Jag skulle därför vilja fråga hur trovärdigheten i det här motståndet påverkas av det faktum att regeringspartiets egna europaparlamentariker röstar för direktivet i Europaparlamentet. Tack! Tack, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Fru talman, tack Ludvig Asplund för din fråga. Det råder ingen som helst tvekan om var det socialdemokratiska partiet står, heller ej vad gäller regeringen. Och jag tycker att det är väldigt viktigt det vi har gjort under en tid här nu i bland samtliga partier i denna kammare. Dessvärre så avvek Sverigedemokraterna och Moderaterna senast vi skulle formulera en ståndpunkt kring denna viktiga fråga för Sverige. Vi är helt överens, regeringen, parterna på svensk arbetsmarknad, de socialdemokratiska europaparlamentarikerna självklart, om att det inte är något direktiv vi vill se kring minimilöner. Vi värnar den svenska modellen och kommer jobba in i kaklet för att säkerställa den svenska partsmodellen. Tack fru talman. Tack för det. Kompletterande fråga Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Vi jobbar ända in i kaklet. Alltså, om vi ska vara ärliga här, vilket jag tycker att vi ska vara, kan man säga att man jobbar ända in i kaklet för att stoppa ett direktiv om man inte ens orkar ringa ner till Bryssel och be de egna partikompisarna att rösta emot direktivet? Kan man verkligen säga det? Tack. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Det blir ju lite pinsamt när vi allihopa vet hur intensivt vi arbetar för att se till att vi inte får något direktiv på plats som utmanar den svenska partsmodellen. Så sent som för några veckor sedan så stod jag värdinna för ett viktigt möte där vi samlar likasinnade EU-länder för att jobba tillsammans för att i första hand få rådets rättstjänst att komma med sitt yttrande och ställa krav på det portugisiska ordförandeskapet om att inte inleda förhandlingar förrän detta har klargjorts. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet till Peter Helander, Centerpartiet, och samtidigt begär Daniel Rias att Vänsterpartiet gör sig redo. Varsågod Peter Helander. Tack fru talman. Min fråga går till minister Anna Ekström och frågan handlar om statligt riskkapital. Grönklidsgruppen som har bas i Norra Dalarna är en framgångssaga med sina tre ben i camping, skidåkning och temaparker. Och de har gått från 25 miljoner kronor till 400 miljoner kronor i omsättning på kort tid. Och nu tänker Inlands Innovation som är statens riskkapitalbolag göra så att de lämnar och gör en exit. Exiten är fel på flera sätt. Det är först en exit under pandemi och för andra så är det en exit som riktar sig mot ett norskt riskkapitalbolag som vill stycka upp Grönklitt i flera delar. Och idag ligger huvudkontoret i glesbygd, men det tänkta köparens kontor ligger i Göteborg. Och då tänker jag fråga ministern och regeringen om man tycker att det här är ett ansvarsfullt sätt att avveckla det statliga riskkapitalet, vilket var en del av riksdagsbeslutet 2017. Tack. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, tack fru talman. Då är det ju så att Saminvest styrs precis som alla andra aktiebolag utifrån aktiebolagslagen.
Och i aktiebolagslagen så finns det en tydlig uppdelning av ansvar mellan ägare, styrelse och ledning. Och den här typen av beslut om investeringar och avyttringar, det är frågor för Saminvest styrelse och ledning och inte ägarfrågor. Och därför så blir det tyvärr omöjligt för mig eller någon annan ledamot av regeringen att kommentera eventuellt pågående transaktioner, utan jag får tyvärr hänvisa eventuella frågor till Inlandsinnovation och Saminvest som är de som fattar besluten. Vi följer lagen. Tack. Tack för det. Kompletterande fråga till Peter Helander. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för svaret. Och det är det här som blir det moment 22 där Inlandsinnovation och Saminvest skyller på regering och riksdagsbeslut och regeringen skyller på Saminvest. Och resultatet blir ju att vi försvinner en massa jobb och entreprenörskap från landsbygden. Det som var syftet med Inlandsinnovation, att skapa lokal utvecklingskraft, skapa lokalt entreprenörskap och framförallt skapa arbetstillfällen. Och tack vare att vi inte vågar prata lite klartext så händer ingenting. Tack. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Peter Helander och jag har många saker gemensamt. Vi är bördiga från Mora och bryr oss om jobb och företagande och välfärd i den trakten. Men vi bryr oss också om att följa lagar och förordningar. Och när aktiebolagslagen gäller för den här typen av verksamhet, då måste vi alla respektera det. Tack fru talman. Tack för det. Då ger jag ordet till Daniel Riasat, Vänsterpartiet, och samtidigt ber jag Camilla Brodin, Kristdemokraterna, att göra sig redo. Daniel Riasat, varsågod. Tack så mycket fru talman. Jag har en fråga till utbildningsminister Anna Ekström. I snart ett år så har vi haft en pandemi där väldigt många människor har drabbats. En hel del som har förlorat sina liv. Vi vet att det också har inneburit stora svårigheter för svensk skola att upprätthålla den standard som vi alla är överens om att svensk skola ska kunna upprätthålla. Under de senaste veckorna så har vi fått besked om att ett antal regioner rekommenderar att skolorna stängs med hänvisning till att skidresenärer under sportloven är mer prioriterade. Och jag undrar helt enkelt, vad tar utbildningsministern Anna Ekström för ansvar när det kommer till att faktiskt prioritera skolan före att den övre medelklassen i Sverige ska kunna åka på sina skidresor under sportlovet? För visst är vi väl överens om att skolan och kunskap och bildning är mer viktigt än det som jag också älskar, nämligen skidor. Tack. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Tack fru talman. Låt inte låda någon som helst tvekan om att skolan är viktigare än skidresor. I Sverige så ska skolan vara det sista vi stänger och det första vi öppnar när vi måste vidta restriktioner i en pandemi. I Sverige har vi, till skillnad från många andra länder, kämpat oerhört hårt för att hålla våra skolor så öppna som möjligt. Det har inneburit ett hårt arbete för elever, lärare, rektorer och annan personal i skolan. Vi ska fortsätta det hårda arbetet och vi ska stötta eleverna och lärarna och den övriga personalen. Men låt inte råda någon som helst tvekan om att skolan går först. Tack för det. En kompletterande fråga, Daniel Riasat, varsågod. Tack så mycket fru talman. Anledningen till att jag ställer denna fråga är för att jag faktiskt har varit överens med regeringen hela vägen om att vi ska försöka hålla skolorna öppet så mycket som möjligt. Och det har vi också gjort. Och det ska vi vara stolta över. Men när vi är inför en situation där vi ser att skolor redan har stängt och att skolor kommer att få stänga, då räcker det inte med några fraser härifrån talarstolen i riksdagen. Utan då är det handling som krävs. Regeringen måste sätta ner foten. Är det skolan eller är det skidresorna som är det viktiga? Och hittills har man inte gjort det. Tack. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Jag upprepar gärna det jag redan har sagt, att skolan går först. I den mån som man ifrån regionala smittskyddsmyndigheter rekommenderar att skolan går över på distans, så sker det med stöd av för att värna om smittskyddet och se till att smittan inte sprids. I den mån som det behövs ytterligare verktyg för att de regionala smittskydden eller Folkhälsomyndigheten eller vi alla ska kunna upprätthålla reglerna, så kommer regeringen att vidta de reglerna. Tack fru talman. Tack för det. Då ger jag ordet till Camilla Brodin, Kristdemokraterna, och samtidigt ber Arman Teimouri, Liberalerna, görs redo. Varsågod Camilla Brodin. Tack fru talman.
Vi är mitt uppe i en pandemi och regeringen har under det gångna året beslutat om en rad olika företagsstöd i syfte att underlätta för de företagare som verkligen har drabbats. Det finns också företag som startades under föregående år inom branscher som är mer utsatta än andra och som nu faller utanför stödsystemen då de inte har något stöd alls och där jämförelsemånaderna från 2019 saknas. När restriktioner införs som i princip innebär näringsförbud, inga stöd finns att få och snart blir den enda lösningen att gå i konkurs, vilket drabbar arbetsmarknaden när jobb går förlorade. Min fråga går till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Vad gör regeringen för att arbetslösheten inte ska breda ut sig i ännu högre utsträckning när bland annat nystartade företag inte får del av något stödsystem överhuvudtaget? Tack för det. Då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Då bestämmer vi istället att det blir utbildningsminister Anna Ekström som Socialdemokraterna som svarar utifrån att det var ett allmänt stödsystem. Varsågod. Utbildningsministern. Ja, tack så mycket, fru talman, och ursäkta veligheten här i talarstolen. Vi befinner oss, precis som frågeställaren säger, mitt i en pandemi som har inneburit mycket stora ansträngningar för hela vårt samhälle. Och med riksdagens stöd så har regeringen beslutat om stödpaket för företag och jobb som saknar motstycke i vår moderna historia. Regeringen fortsätter att följa den här utvecklingen oerhört noga och hela tiden ha samtal och kontakt med olika intressen som representerar företagarna för att säkerställa att vi kan se till att jobb inte går förlorade och att företag och livsverk inte går till spillo. Men vi befinner oss i en mycket ansträngd situation och vi följer situationen oerhört noga och kommer att fortsätta att göra det. Tack, fru talman. Tack för det. Kompletterande fråga då från Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för svaret, även om det inte var svar på den fråga som jag ställde. Men de olika företagsstöden från regeringen har ju utformats och de har förlängts under vägens gång. Och det finns också väldigt mycket kvar att göra för att också se till att stöden når företagen. Är det inte uppenbart att det ändå påverkar arbetsmarknaden i negativ bemärkelse när företag inte längre kan bedrivas och där jobb går förlorade? Och ser man då ser man det här sambandet och vad görs konkret ifrån regeringen när man också ser att den här frågan är mycket allvarsam? Tack för det. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, fru talman, och då ska jag svara på frågan. Jo, självklart ser regeringen som alla andra att jobb kan påverkas om det är så att företag har problem. Och att företag har problem i den pandemi vi befinner oss i, det är alldeles uppenbart. Jag har tappat räkningen över alla de ändringsbudgetar som regeringen har gått till riksdagen med. Och jag har tappat räkningen över alla de miljardpaket som regeringen har presenterat och fått riksdagens ja för. Vi kommer att fortsätta och se till att vi kan stötta företagande och jobb i den här oerhört svåra krisen. Tack, fru talman. Tack för det. Då ger jag ordet till Arman Teimouri, Liberalerna, och samtidigt ber Alexandra Fölker, Socialdemokraterna, att göra sig redo. Varsågod, Arman Teimouri. Tack, fru talman. Jag har en fråga till statsråd Eva Nordmark. I landets utanförskapsområden är arbetslösheten mer än dubbelt så hög och andelen som lever med försörjningsstöd är mer än tre gånger så hög som i övriga Sverige. Medianinkomsten är låg och skillnaden i inkomst mellan kvinnor och män är mer än 50% större än i resten av Sverige. Utan förebilder i både kvinnor och män som arbetar går bidragsberoendet i arv. Men fru talman, om inte detta vore nog så slår pandemin än hårdare mot dessa områden och situationen avsevärt sämre för utrikesfödda, då exempelvis de näringar som skapar jobb för dem drabbas hårdast. Det är därför vi liberaler har startat förortslyftet. År 2030 ska det inte finnas några utsatta områden. Vi behöver stärka tryggheten, möjligheterna och friheten för de över 500 000 människor som bor i dessa områden. Min fråga är hur regeringen tänker bryta segregationen i de utsatta områdena när det gäller arbetsmarknaden. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Arman Teimouri för frågan. Det här är ju ett mycket viktigt område där vi också har förmånen att arbeta tillsammans med att utveckla arbetsmarknadspolitiken, regeringen och Liberalerna och Centerpartiet. Och som en viktig del av de arbetsmarknadspolitiska åtgärderna som också kommer mycket väl till del, inte minst i de områden som här nämns, så ligger ju bland annat en ny satsning som vi ska göra nu i april.
som handlar om ett intensivår. Men också det som kanske är allra viktigast, det är att skapa förutsättningar för en varaktig försörjning genom att också lyfta utbildningsnivån. Och där har vi ett stort och gemensamt viktigt uppdrag för att skapa förutsättningar för kvinnor och män att försörja sig själv. Tack. Tack för det. Kompletterande fråga, Arman Teimouri, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Ja, vi gör en hel del inom ramen för januariavtalet, men jag har också gärna velat höra vad regeringen skulle vilja göra mer i den här frågan. För Liberalerna är det självklart att fler måste komma i arbete och försörja sig själva och sin familj. Det handlar också om att investera i skolor där behoven är som störst, precis som statsrådet lyfter. Och det handlar också om att försvara allas rätt till trygghet oavsett var man bor i landet. Och därför så anser ju Liberalerna att det inte ska finnas några områden som klassas som utsatta år 2030. Tack. Tack. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack fru talman. En väldigt viktig åtgärd som vi också har under pandemin kunna utveckla, det är ju att se till att människor som inte har ett arbete också får möjlighet att studera med bibehållen ersättning. Vi har också i regleringsbrevet till Arbetsförmedlingen gett ett uppdrag att se till att fler övergår till reguljär utbildning. Och det här är viktigt därför att vi ser att bland de som är utan egen försörjning och är långtidsarbetslösa så är det ofta så att man saknar just den grundläggande gymnasieutbildningen. Så det är en mycket viktig åtgärd, inte minst i de här områdena. Tack. Tack för det. Då går ordet till Alexandra Völker, Socialdemokraterna, och samtidigt ber då Emma Hult som den sista i de prioriterade gruppen göra sig redo. Varsågod Alexandra Völker. Tack fru talman. Min fråga är till arbetsmarknadsministern. Den 29 januari så införde den norska regeringen ett inreseförbud mot Sverige och Finland. Och då försvann också undantaget för gränsarbetare. 6 000 svenska arbetspendlare kan nu inte ta sig till sitt jobb och riskerar att stå utan lön när gränsen fortsätter att vara stängd. Vi har haft en lång tradition av arbetspendling inom Norden och innan pandemin så har det varit självklart att betrakta våra grannländer som en lika självklar arbetsmarknad som Sverige. Och det är ju inte bara de svenska gränsarbetarna som drabbas utan även Norge som är beroende av svensk arbetskraft. Jag förstår det nationella intresset av att skydda sin befolkning i pandemin, men det är inte en ursäkt att inte ta ansvar för de människor som drabbas. Så min fråga är vad regeringen gör för att lösa situationen för gränspendlarna till Norge. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack fru talman och tack Alexandra Völker för den mycket viktiga och högst aktuella frågan. I förrgår så hade jag ett möte med min motsvarighet i Norge och påtalade då den orimliga situation som vi har hamnat i. Jag påtalade också att detta är beslut som Norge har fattat och det är också Norge som behöver lösa den här situationen. Idag är det den 25. Många svenskar får sin lön, men vi kan konstatera att bland dessa gränspendlare så är det de som kommer att sakna sin lön. Det den norska regeringen behöver göra det är att se till att människor kan komma tillbaka till sitt arbete. Och vi har en hög prioritering från regeringens sida för att arbeta för att nå en lösning. Och vi menar att det är Norge som ska lösa detta. Och i närtid så kommer frågan också att diskuteras mellan våra respektive statsministrar. Tack fru talman. Tack för det. Alexandra Völker, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Ser arbetsmarknadsministern att den här situationen kan påverka gränsarbetarna även på längre sikt? Tack. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Tack fru talman. Ja, vi hoppas ju att detta är något väldigt tillfälligt och att vi får en snabb lösning på plats. Men det är klart att vi har en gemensam nordisk arbetsmarknad som vi behöver värna. Och jag har under många år tidigare arbetat fackligt på den nordiska arenan inom ramen för NFS och kämpat för att få bort gränshinder mellan våra arbetsmarknader. Det som händer nu är att vi får nya gränshinder som skapas. Men jag kan samtidigt konstatera att under den här pandemin så är det ungefär 30-tal olika gränshinder som har uppkommit. Och vi har kunnat lösa de allra flesta och den här måste också kunna lösas. Tack. Tack. Då går ordet till Emma Hult, Miljöpartiet, och samtidigt ber Helena Bouveng, Moderaterna, göra sig redo. Varsågod Emma Hult. Tack fru talman och min fråga går till utbildningsminister Anna Ekström. När rektorer och lärare larmar över att resurserna inte räcker och när 14,4% av eleverna går ut grundskolan utan behörighet till gymnasieskolans nationella program,
Då är det direkt stötande att inte varenda skattekrona avsedd för skolan också stannar i skolan. Den svenska marknadsskolan är unik och det är inget jag är stolt över. Inget annat land tillåter att våra gemensamma skattemedel som ska trygga våra barns utbildning istället går till deras vinstutdelning. Så min fråga till statsrådet är hur ska regeringen se till att just skolans resurser går för att trygga våra barns utbildning och inte till aktiebolagens vinstutdelning? Tack. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Jag vet inte om kammaren minns det, men under den förra mandatperioden så var det faktiskt en omröstning här i kammaren som handlade om vinstbegränsningar i bland annat skolor. Och den omröstningen slutade med att det förslag som då låg på bordet föll. Jag kan inte se annat än att vi har en riksdagsmajoritet som är ganska oförändrad sedan dess. Och jag kan konstatera att den typen av förslag som Emma Hult efterlyser har ganska små möjligheter att gå igenom den här riksdagen. Precis som Emma Hult så anser jag och mitt parti och regeringspartierna att vi borde ha regler som begränsar vinsterna i välfärden. Men med det sagt så vill jag också säga att vi hedrar det januariavtal som vi och Miljöpartiet, Centerpartiet och Liberalerna har skrivit på. Och där har regeringspartierna åtagit sig att inte bereda eller ta fram den typen av förslag under mandatperioden. Vad vi tycker, det ska det inte råda någon tvekan om. Men vi hedrar de avtal vi har skrivit på. Så några förslag om det kommer inte att läggas på riksdagens bord i år. Tack för det. Emma Hult, varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Även om det såklart inte är ett svar som jag hade önskat. Men jag vet ju också vad som står i januariavtalet. Då blir min följdfråga. För det finns, friskolereformen skulle bidra till att vi fick en blomstrande mängd av olika typer av skolor. Där olika barn också får olika förutsättningar att blomstra. Och jag tror verkligen på det. Men inte när det går till vinstutdelning. Så hur ska vi då kunna se fram emot att det blir fler friskolor som faktiskt är där för pedagogiken och inte pengarnas skull? Tack. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Jag utgår ifrån att alla som driver skola, och jag förväntar mig att alla som driver i skola i Sverige ska göra det av omsorg om barns och vuxna studerandes kunskap och bildning och inte omsorg om någonting annat. Vi ska ha en skollag och vi ska ha en skolinspektion som säkerställer att verksamheten är sån att barn och ungdomar får den utbildning som de har rätt till. Det kan vi arbeta med i dagens riksdag och vi kan också arbeta med att stärka kvaliteten och förbättra resurserna till skolan och se till att resurserna går till de skolor där behoven Tack. Är som allra störst. Det ska vi göra med stolthet och glädje. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Helena Bouveng, Moderaterna, som då bara har möjlighet till en fråga. Och så ber jag Roger Richter och Sverigedemokraterna göra sig redo. Varsågod Helena Bouveng. Fru talman, risken för en tredje våg av smittspridning är nu stor. Vi alla hoppas och tror att vaccineringen ska få verkan, men vid fortsatt smittspridning under sommaren och hösten riskerar många arrangemang inom kultur och idrott att faktiskt slås ut. Under lång tid har vi moderater haft en väldigt bra dialog med många aktörer inom både kultur och idrott som i veckan mynnade ut i att vi fick en majoritet i finansutskotten för ett nytt krisstöd, till exempel Vätternrundan, Swedish Rock och alla andra viktiga kultur- och idrottsevenemang. Vi moderater planerar för att läget snabbt kan förvärras. Och min fråga till kultur- och idrottsminister Amanda Lind blir därför om regeringen nu snabbt kan följa riksdagens majoritet om ytterligare stöd på 3,5 miljarder utöver regeringens tidigare stöd. Att arrangörerna får tillbaka 70% vid inställelse och ger trygghet till biljettköparna. Tack för det. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack för talman och tack Helena Bouveng för frågan. Jag vill börja med att säga att jag välkomnar engagemanget från samtliga partier här i kammaren kring kulturens och idrottens förutsättningar. Jag tycker det är positivt att olika förslag diskuteras. Ett av syftena med regeringens krisstöd till kulturen och idrotten är också att skapa förutsättningar för möjlighet till en återstart. Nu har ju krisen förlängts och förvärrats kan man säga jämfört med vart läget var i höstas när vi satte budgeten för i år. Men vi har kunnat göra flera viktiga tillskott bland annat från för i början av det här året.
Fru talman, vi har ju skickat ut också på remiss nu förslag på hur ett mer differentierat regelverk ska se ut. Och jag har noterat förslaget från Moderaterna. Jag tycker det finns vissa problem med det. Det är ganska detaljerat. Jag kan vara tveksam till att lägga fram så detaljerade förslag. Men inriktningen, att vi ska stötta möjligheten till en återstart, den delar vi helt. Och jag kommer såklart att fortsätta följa utvecklingen och jobba för både mer stöd och också se om justeringar behöver göras. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Roger Richtoff, Sverigedemokraterna, och samtidigt ber jag då Annelie Sjölund, Centerpartiet, gör sig redo. Varsågod, Roger Richtoff. Tack, fru talman. Sverige har ju bidragit med personal i över 70 år i utlandsmissioner i olika omfattningar. Och de flesta av oss som kommer tillbaka mår bra. Har inga problem, men det gäller inte alla. Det finns de som har stora problem utav olika skäl. För att kunna ge de här veteranerna adekvat hjälp så finns ju som bekant veteranmottagningen på Akademiska sjukhuset i Uppsala. De gör en utredningar och de gör väldigt kvalificerade utredningar. Men när den utredningen är klar så skickas de nu med återremisser till olika regioner. Där startar vissa regioner en egen utredning. Och det kan gå månader innan de får någon hjälp överhuvudtaget. Man gör alltså olika. Så min fråga är ju då till försvarsminister Peter Hultqvist om hur han ser på det här problemet och vad han avser att göra för att se till att de här veteranerna inte kommer i kläm. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet till försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för viktig fråga. Jag besökte veteranföreningarna här för en tid sedan. Och det här är ju någonting som kommer upp vid olika typer av tillfällen. Och det är ju precis som Richtoff redogör för att man på den här veteranmottagningen gör en utredning. Sen finns det ju många vittnesmål om att uppföljning och annat kan skifta över landet. Och det här är ju en problematik som jag tror att man hela tiden måste jobba med. Om jag säger så här då, att vi från departementets sida ser det här som en viktig fråga att återkommande följa upp. Därför att jag vet att det finns en problematik på den här punkten. Och det här kommer ofta i samband med olika typer av veteranmöten som jag deltar på. Och jag delar den här verklighetsuppfattningen. Tack för det. Då går ordet till Annelie Sjölund, Centerpartiet, och samtidigt ber jag då Jessica Wetterling, Vänsterpartiet, gör sig redo. Varsågod, Annelie Sjölund. Tack, talman. Min fråga går till idrottsminister Amanda Lind. Folkhälsomyndigheten utfärdar viktiga föreskrifter kring pandemin, bra rekommendationer, men som inte gäller personer som ägnar sig åt yrkesmässig idrott. Just denna mening har fått absurda konsekvenser i Sundsvall. Där har vi ett hockeylag som 2017 fick lägga ner herrlaget av ekonomiska skäl och som nu spelar i division 1, vilket är två nivåer under högsta serien. I kommunen finns också en konståkningsklubb med åkare av elitserieklass. Med hänvisning till yrkesmässig idrott har kommunen stoppat elitåkande konståkare från att träna i ishallen, men låter hockeylaget fortsätta som vanligt. Man kan inte komma ifrån misstanken om att kommunen värderar manligt idrottande mer än kvinnligt idrottande i detta fall. För mig är en sån tolkning helt orimlig, orättvis och diskriminerande. Tycker ministern att kommunen gjort en korrekt bedömning av reglerna när man stänger ute kvinnliga konståkare med elitseriestatus? Tack för det. Då går ordet till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Så, tack fru talman och tack Annelie Sjölund för frågan. Det blir svårt för mig att ge en kommentar när det gäller en enskild kommun och enskilda tolkningar som görs. För mig och för regeringen och också för Folkhälsomyndigheten så har det under pandemin varit prioriterat att dels i så långt som möjlig utsträckning se till att barn och även ungdomar kan hålla igång med sin träning. Nu skärpte ju Folkhälsomyndigheten de rekommendationerna igår när det gäller tävling. De enstaka tävlingarna som har varit möjliga med att hålla igång träningen. Sen vet jag att just definitionen av yrkesmässighet och elit, att det där kan komma gränsdragningssituationer som blir problematiska. Men där måste jag hänvisa till det goda samtal som jag vet förs mellan Riksidrottsförbundet och Folkhälsomyndigheten, där man har möjlighet att diskutera den här typen av gränsdragningar och också komma med mer detaljerade rekommendationer. Tack. Tack för det.
Då går ordet för fråga till Jessica Wetterling, Vänsterpartiet. Och samtidigt ber Christian Karlsson, Kristdemokraterna, göra sig redo. Varsågod, Jessica Wetterling. Tack, fru talman. Jag har en fråga till Amanda Lind. Återförande, repatriering av föremål och kvarlevor har krävts av världens urfolk ända sedan 1970-talet. Repatriering handlar om rätten till det förflutna och sina förfäder. Det handlar också om försoning mellan urfolk och stater. Sametinget har länge krävt att det ska skapas en nationell fond för återbördande av det som har stulits från samerna samt att det ska undersökas vad som finns och hur det har kommit in i museers samlingar, de statliga. Vad anser ministern om att det nu istället är ättlingar som försöker driva dessa processer på egen hand? Tycker inte ministern som Vänsterpartiet att staten bör ta ett större och mer aktivt ansvar för återbördandet av samiska kvarlevor och heliga föremål i samråd med Sametinget och samiska företrädare? Tack. Tack för det. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack Jessica Wetterling för frågan. Det här är ett viktigt område. Frågorna om repatriering väcker väldigt mycket känslor och med all rätta ska sägas. Det finns stora övergrepp som har begåtts som har gjort att släktingar till nu levande samer men också urfolk runt om i världen går att hittas på hyllor någonstans eller samla damm i något museumskällare. Det är naturligtvis en oacceptabel situation. Vi har jobbat med den här frågan från departementets sida. Det har tagits fram handledningar riktat till museer för hur man kan jobba med återbördande frågor på ett klokt och systematiskt sätt. Och vi har flyttat fram våra positioner och min statssekreterare fick också delta i en återbördande ceremoni i Lycksele för något år sedan. Vi ska fortsätta jobba med de här viktiga frågorna. Allt som rör budget är naturligtvis inget jag kan ta ställning till eller kommentera här i talarstolen, men jag tackar för frågan i ett viktigt ämne. Tack för det. Då ger jag ordet till Christian Karlsson, Kristdemokraterna, och samtidigt ber jag då Maria Nilsson, Liberalerna, göra sig redo. Varsågod, Christian Karlsson. Fru talman, vi är många som vill rädda de fristående resursskolorna. Andelen avslag på skolornas ansökningar om tilläggsbelopp har ökat som en följd av den praxis som finns i våra domstolar. Och det gör att barnen med de största stödbehoven inte alltid får det stöd som de behöver. Många föräldrar som hör av sig till mig vittnar om hur flytten till resursskolan för just deras barn har inneburit ökade kunskapsresultat. Men faktiskt också hur familjelivet plötsligt har gått från kaos till att fungera. Resursskolorna, de behöver finnas kvar. Så min fråga är om utbildningsminister Anna Ekström är beredd att samarbeta med Kristdemokraterna för att ge resursskolan en egen definition i skollagen med en finansieringsmodell som bättre är anpassad till resursskolornas särskilda förutsättningar och elevernas behov. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman och tack Christian Karlsson för en väldigt angelägen fråga. Regeringen vill att det ska bli lättare för barn och elever att få särskilt stöd, till exempel i mindre undervisningsgrupp. Och vi vill att resursskolor ska utvecklas. Därför gav vi år 2019 i uppdrag till en utredare, ett utvidgat uppdrag till en utredning som då redan satt, att se över den här frågan och ta fram olika förslag. Det delbetänkande som har överlämnats till regeringen är för närvarande ute på remiss. Samtidigt så är det så att det här är en fråga där besluten fattas i stor utsträckning ute i kommuner. Och de diskussioner som nu pågår bland många föräldrar i Sverige handlar om kommunala beslut. Så det här är en fråga som måste lösas dels på kommunal nivå och dels med olika former av regelverk. Och när det gäller regelverken så har vi nu förslag ute på remiss. Och regeringens syfte med de här förslagen är att de tilläggsbelopp som betalas ut, de ska ge stöd till elever som eleverna behöver och att vi ska se till att utveckla resursskolorna. Tack fru talman och tack för en viktig fråga. Tack för det. Då går ordet till Maria Nilsson, Liberalerna, och samtidigt ber jag då Thomas Kronståhl, Socialdemokraterna, att göra sig redo. Varsågod Maria Nilsson. Tack fru talman. Min fråga går till statsrådet Amanda Lind och i statsrådets portfölj finns ju frågor som rör romsk inkludering. Det har vi samtalat om tidigare. Och målet är ju att den rom som fyller 20 år 2032 ska ha likvärdiga möjligheter i livet som den som är icke-rom.
Och vi har sett under pandemin att utsatta grupper blir än mer utsatta. Det gäller rätten till sjuk- och hälsovård, till arbetsmarknad, till bostadsmarknaden och så vidare. Så min fråga till statsrådet är, hur säkerställer statsrådet att den romska minoritetens rättigheter inte begränsas ytterligare under pandemin? Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Yes, tack fru talman och tack Maria Nilsson för frågan. Och jag delar helt analysen att risken med den här pandemin är att grupper som redan innan var utsatta på olika sätt drabbas ännu hårdare. Det gäller ju allt från tillgång till utbildning och arbetsmarknaden som på olika sätt har försvagats. Vi håller en fortsatt nära dialog med den romska gruppen genom den romska referensgruppen som vi har, och vi har också haft särskild dialog med anledning av pandemin. Vi har ju också det pågående arbetet för romsk inkludering, och där gör vi just nu en översyn för att se vilka av de insatser som vi har haft inom det arbetet är viktiga att de ska förlängas. Och jag förutsätter att det också kommer att bli en diskussion inför kommande år vad vi behöver göra mer på det området. Jag är också glad att vi kunna göra vissa förstärkningar i budgeten för i år när det kommer till minoritetsspråksbiblioteken. Här finns det inom den romska gruppen finns det inget sånt, och här har Kungliga biblioteket fått ett uppdrag nu. Så att läsfrämjande frågorna är vi på gång. Det finns fler viktiga områden och vi får återkomma. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Thomas Kronståhl, Socialdemokraterna, och samtidigt ber Maria Gardfjell, Miljöpartiet, göra sig redo. Varsågod, Thomas Kronståhl. Tack för det, fru talman. Min fråga går till utbildningsminister Anna Ekström. Skolan ska vara likvärdig. Det framgår ju som bekant av skollagen. Även om kunskapsresultaten har ökat nu de senaste åren, så ser vi tyvärr att likvärdigheten har minskat och brister finns i nuvarande skolsystem. Det spär på segregationen i skolan snarare än att motverka den. Och även om det ofta låter som att alla partier här i riksdagen är överens om att likvärdigheten är en viktig fråga, så ser vi att en rad partier försvarar den nuvarande skolmarknaden. För oss socialdemokrater är det självklart och viktigt att värna det fria skolvalet. Men det ska gälla alla. Hur ser statsrådet på behovet av att förändra det kösystem som finns idag för att bryta skolsegregationen i skolan? Tack. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Thomas Kronståhl för en viktig fråga. Vi ska ha i Sverige en jämlik kunskapsskola. Och ska vi ha en skola som barn och elever och föräldrar fritt kan välja, då gäller det att se till att valet är jämlikt. Att ha kösystem till fristående skolor som urvalsgrund, det är orättvist. Det gynnar barn vars föräldrar har ställt dem i kö redan på BB. Det gynnar barn som aldrig flyttar över kommungränserna. Det bidrar till en stärkt segregation och till skillnader mellan skolor. Det hjälper de friskolor som eventuellt vill locka till sig elever som inte kostar så mycket att undervisa. Jag tycker kösystem är dåligt, och jag hoppas att det starka stöd för den utredning som har varit ute på remiss om att slopa kösystemen, det starka stödet som vi har sett på liberala ledarsidor, på debattsidor och på kultursidor och bland lärare, rektorer och många andra, att det stödet också ska gå att finna här i Sveriges riksdag. För att slopa kösystemet i våra skolor, det skulle vara att gynna både kunskapsresultat och rättvisa. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Maria Gardfjell, Miljöpartiet, och samtidigt ber jag Viktor Wärnick, Moderaterna, att göra sig redo. Varsågod, Maria Gardfjell. Fru talman, min fråga går till försvarsministern. Regeringen har gett Försvarsmakten i uppdrag att redovisa åtgärder för förorenade områden. Och Försvarsmakten har nyligen inkommit med sin rapport. Det finns 2090 förorenade områden, och det är bara 173 av de här som har undersökts närmare. Utöver de här områdena så finns det områden som har förorenats av PFAS. Och av rapporten framgår att Försvarsmakten nu efterfrågar forskning och innovation. Inte att de har vidtagit eller tänker vidta några snabba åtgärder, trots att metoder redan finns. I Uppsala har dricksvattentäkten i åsen förorenats av PFAS som härstammar från försvarets verksamhet vid Ärna flygfält. Det är bråttom att vidta åtgärder för att minska risken för långvarig förorening. Hur tänker regeringen agera för att de områden som är förorenade med PFAS snabbt kan saneras?
Tack för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, den här typen av frågor styrs av lagstiftning, regelverk och fastställs ytterst i miljödomstol. Och det finns då en särskild ordning för hur detta ska hanteras och hur man får använda sig av den här typen av kemikalier. Min uppfattning är att Försvarsmakten på ett seriöst sätt hanterar den här typen av frågor. Det här är någonting som också finns med i den typ av, i olika typer av uppföljningar som vi gör gentemot Försvarsmakten. Så att vi arbetar enligt den lagstiftning och de regelverk som finns i det här sammanhanget. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Viktor Wärnick, Moderaterna, och samtidigt ber jag då Jörgen Grubb, Sverigedemokraterna, göra sig redo. Varsågod, Viktor Wärnick. Fru talman, fusket inom studieförbunden har varit ett högaktuellt ämne den senaste tiden. Den självgranskning som förbunden genomfört visar att över 1 miljon studietimmar är felaktiga. Och det förekommer systematiskt och bedrägligt utnyttjande av studieförbunden. I kulturutskottet har vi moderater därför föreslagit en extern revision och granskning av förbundet. Ett förslag till initiativ utskottet nu formellt bereder. Sen vårt förslag lades fram har dock än mer graverande vittnesmål framkommit, vilket docent Magnus Ramstorp med flera i helgen rapporterat om på DN Debatt. Där talas om hisnande siffror att 60-70% av all verksamheten och studieförbunden skulle vara fusk. Det skulle motsvara närmare 1 miljard kronor av skattebetalarnas pengar. Regeringen behöver gå till botten med detta. Och min fråga till utbildningsminister Anna Ekström är därför: tänker regeringen initiera den behövliga externa granskningen redan nu, eller måste riksdagen först besluta om detta åt regeringen? Tack. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack fru talman. Det här är en väldigt viktig fråga. Fusk och oegentligheter skymmer sikten för allt det goda som sker i våra studieförbund och i folkbildningens namn i Sverige. Fusk och oegentligheter ska inte förekomma. Vi som är lite till åren komna, vi vet dock att så länge jag levat i alla fall så har det förekommit då och då allt ifrån rykten till bevisade fusk. Det ska motverkas. Regeringen har därför beslutat att Folkbildningsrådet senast den 15 april ska lämna en särskild rapport till regeringen. Folkbildningsrådet ska bland annat redovisa vilka åtgärder som vidtagits, vilka åtgärder som planeras att vidtas, hur man ska säkerställa att statsbidraget till studieförbunden används enbart enligt syftet med stödet och också särskilda föreskrifter och villkor. Och vi har också särskilt poängterat demokrativillkoret som är helt avgörande. Regeringen kommer inte att ge upp om att säkerställa att vår viktiga folkbildning går till kultur och bildning, inte till fusk, inte till oegentligheter. Tack för det. Då ger jag ordet till Jörgen Grubb, Sverigedemokraterna, och samtidigt är då Lars Thomsson, Centerpartiet, gör sig redo. Varsågod, Jörgen Grubb. Tack så mycket, fru talman. Covid-pandemin har slagit hårt mot hela samhället och framförallt mot skolan. Regeringen valde redan tidigt i december att ställa in stora delar av årets nationella prov istället för att fokusera på att få fram en säker process och säkrade provtillfällen. Kanske tvingas man senare att ställa in proven, men besluta detta så tidigt sände faktiskt fel signaler både till lärare och till elever. Den nationella proven är det särklass viktigaste stödet vid betygssättning, och många lärare och elever efterfrågar nu tydliga betygsstöd som fullgod ersättning. Det finns många elever som har kämpat länge för att få chansen att visa vad de verkligen har lärt sig. Men den skolan som redan idag har stor betygsinflation, vilket tyvärr är som allra störst i de kommunala skolorna, riskerar vi nu att tappa kontrollen över nivån över våra elevers utbildning. Fru talman, min fråga till statsrådet... Tack. Med anledning av detta vill jag fråga statsrådet: kommer statsrådet att se till att Skolverket tar fram fullgoda betygsstöd? Tack så mycket. Tack, det var snällt av mig. Ja. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, tack så mycket fru talman. Nationella prov är bra betygsstöd. Men de ska fungera just som betygsstöd. Och ska de fungera som betygsstöd och fullgöra den funktion som de ska ha enligt skollagen, nämligen att bidra till att lärarna sätter rätt betyg, då måste de ges på ett rättvist och likvärdigt sätt. Och då ska alla barn och elever i samma årskurs gå in i trånga skollokaler av olika slag och skriva proven samtidigt. Man ska också vara säker på att proven kommer fram, vilket man absolut inte kan vara i en pandemi.
Av rent praktiska skäl har Skolverket därför beslutat att ställa in årets nationella prov med något undantag. Jag beklagar det beslutet, men jag förstår det. Och jag har ingen avsikt att ändra eller gå in och justera det beslutet eller ta initiativ till ett ändrat beslut. Vi måste inse att pandemin ställer helt nya förutsättningar för både lärare och elever. Och jag är glad över att Skolverket kommer att se till att det finns betygsstöd ute till lärarna så att eleverna kan få de betyg som de förtjänar, rättvisa och likvärdiga, oavsett skolform. Tack. Som sagt, och det här med respekt för talartiden är en viktig fråga. Då ger jag ordet till Lars Thomsson, Centerpartiet, och därefter Vasilike Soplak i Vänsterpartiet. Varsågod, Lars Thomsson. Min fråga går till försvarsministern. Försvarsmakten står ju inför en väldigt stor expansion och nyckelfrågan för att lyckas med den är ju personalförsörjningen. Det är väldigt många överens om. Och för att lyckas med personal och officersförsörjning så kommer det att krävas väldigt många insatser, inser alla. Men kanske den lägst hängande frukten som ligger på politikens bord, det rör de här GSS-soldaterna. Just nu är de styrd av en lagstiftning som gör att de är tillfälligt anställda 8 + 4 år, 12 år totalt med andra ord. Och den första som är anställd runt 2010, den faller snart för sträcket och kan inte bli permanent anställd då. Så min fråga till försvarsministern, är försvarsministern beredd att ändra den här lagstiftningen? För det är ändå det som vi kan göra som politiker. Tack. Tack för det, försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för frågan. När det gäller personalförsörjningen så är egentligen den viktigaste åtgärden som går att genomföra, den har vi redan genomfört. Och det var återaktiverandet av värnplikten. Jag besöker väldigt mycket förband och just nu har jag möten på sån här Skype eller Zoom med förbanden. Och brukar då tala med värnpliktiga. Och då får man oftast bilden av att det är en bra utbildning och att det finns ett intresse för att fortsätta inom Försvarsmakten. I det försvarsbeslut som nu riksdagen har tagit ställning till så har vi beslutat att gå upp ifrån 4 000, då just nu ligger vi på 4 900 värnpliktiga, så ska vi gå upp till 8 000 värnpliktiga. Det här ökar hela rekryteringsunderlaget. Sen finns det naturligtvis många andra åtgärder som man kan vidta och då får man se över och vara flexibel. Tack. När det gäller de bitarna och då kan man även titta. Tack. På den här biten, men jag avger inget löfte. Tack för det. Då går ordet till Vasilike Soplak i Vänsterpartiet och sen ber jag då Hans Eklind, Kristdemokraterna, göra sig redo. Varsågod, Vasilike Soplak. Tack fru talman. Jag har en fråga till utbildningsministern Anna Ekström. Det kommer mycket oroande signaler från folkhögskolorna som larmar om svårt ekonomiskt läge för ett stort antal skolor. Särskilt tuff ekonomin för de skolor som har internat. Och det senaste årets situation med undervisning på distans och inställda konferenser och kortkurser har inneburit ett stort ekonomiskt tapp som inte har kunnat täckas av de statliga krisstöd som funnits. Jag såg att det kunde röra sig om så mycket som 20 000 tappade deltagarveckor. Och från Vänsterpartiet är vi oroliga för att skolor kommer behöva göra sig av med lokaler och i förlängningen innebär det försämrade möjligheter att bedriva undervisning på det framgångsrika sätt som man har gjort i över 100 år. Den pedagogik och det unika upplägg som finns inom folkhögskolorna behövs extra mycket i tider av hög arbetslöshet. Tyvärr så tror jag också att många av de gymnasieelever som studerat på distans kan behöva en plats på folkhögskola framöver för att ta igen förlorade kunskaper. Därför vill jag fråga ministern hur hon tänker agera för att säkerställa att folkhögskolorna klarar sig genom pandemin utan stora nedskärningar. Tack för det. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack för en mycket viktig fråga. Våra folkhögskolor spelar en mycket stor roll också i pandemin. Och våra folkhögskolor har precis som många andra av våra verksamhetsformer drabbats hårt ekonomiskt av pandemin. Jag kan försäkra frågeställaren och hela riksdagen om att jag följer den här situationen mycket noga. Vi har från departementet löpande kontakt med Folkbildningsrådet och med folkhögskolornas olika organisationer. Jag vill också påminna om att många folkhögskolor har möjlighet att ansöka om en hel del av de stödåtgärder som regeringen har vidtagit.
Det kan till exempel handla, fru talman, om omställningsstödet till företag som fått minskad omsättning. Och vi har också aviserat en förstärkning flera gånger om av folkhögskolornas verksamhet. Och dessutom så vill jag peka på att vi har vidtagit åtgärder för att tidigare lägga olika former av insatser. Jag följer den här situationen mycket noga av det enkla skälet att våra folkhögskolor spelar en så viktig roll, inte minst för de många unga människor som kommer att behöva nystart efter pandemin. Tack för det. Då går ordet till Hans Eklind, Kristdemokraterna, och samtidigt ber jag Helene Björklund, Socialdemokraterna, gör sig redo. Varsågod Hans Eklind. Tack fru talman. 2020, alltså förra året, ja då skulle vi enligt regeringen ha EU:s lägsta arbetslöshet. När man tog över 2014 då låg vi på 10:e plats. 2018 var halkat ner till 18:e plats. Och förra året då låg vi på en föga imponerande 23:e plats. Oförmågan att infria mål, det är en sak. Men det jag oroas mer över är de nya siffrorna som jag har fått del av och som väcker i alla fall en väldigt stark oro hos mig. Exempelvis så förväntas under 2021 personer som är inskrivna som arbetslösa och med en svag konkurrensförmåga att uppgå till hela nästan 300 000 personer. Långtidsarbetslösheten är 33,3% och var femte utrikesfödd är arbetslös. Min fråga till arbetsmarknadsministern, vad ska ni göra för att bryta den här utvecklingen och sänka trösklarna in till arbetsmarknaden? Tack. Tack för det. Då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Hans Eklind för din mycket viktiga fråga. Under förra mandatperioden så tjänade ju arbetslöshetsmålet som en viktig styråra för regeringens politik. Och jag kan konstatera att sedan 2014 så har sysselsättningsgraden ökat. Det finns ljuspunkter, men det är självklart så att vi har ett mycket allvarligt läge på svensk arbetsmarknad och ett mycket osäkert läge också till följd av pandemin. De långtidsarbetslösa måste vi ha fullt fokus på, därför att det finns stor risk för att människor fastnar där. Och det är därför som vi vidtar så kraftfulla åtgärder, både när det gäller budgeten som sådan, arbetsmarknadspolitiken, men också utbildningspolitiken. Och i grunden handlar det om att se till att människor får rätt utbildning. Utan gymnasieutbildning är det väldigt tufft på svensk arbetsmarknad idag, så det är därför utbildning är en viktig del också av arbetsmarknadspolitiken. Och jag hoppas att vi kan fortsätta arbeta tillsammans för att bryta den här väldigt oroväckande utvecklingen. Det är ingen tvekan om att det är ett allvarligt läge, men vi satsar väldigt hårt och ska skapa bästa förutsättningar för människor. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Helene Björklund, Socialdemokraterna, och samtidigt ber Marie-Louise Hänel Sandström, Moderaterna, göra sig redo. Varsågod, Helene Björklund. Tack, fru talman. Jag vill ställa en fråga till försvarsminister Peter Hultqvist. Vi socialdemokrater vill ha ett effektivt och folkligt förankrat försvar. Att återaktivera värnplikten var därför en mycket bra grej för att förstärka försvarsmakten och trygga personalförsörjningen på lång sikt. Hemma i Blekinge finns det just nu drygt 300 värnpliktiga som är uppskattade och välkomna både av Blekingeborna och av Försvarsmakten. Min fråga gäller hur de drabbas nu av pågående pandemi. Både hur man kan försäkra sig om att man håller smittspridningen borta när de ligger ute i fält och så vidare. Men också om de kan få sina hemresor och permissioner eller hur de överhuvudtaget påverkas av pandemin. Tack. Tack för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Fru talman, tack för frågan. När det gäller då de värnpliktiga så är det ju så då att man har anpassat utbildnings- och övningsverksamheten inom Försvarsmakten till de förhållanden som råder nu. Och man har ställt in, man har skjutit upp och man har planerat om övningsverksamhet. Men man genomför ändå en omfattande anpassad utbildnings- och övningsverksamhet för att kunna genomföra grundutbildningen på ett tillfredsställande sätt. Man har reducerat antalet hemresor. Och det är också så att inskrivningen varit något minskad. Man hade planerat för 5 000 men det blev 4 900 till följd av pandemin.
Men jag får nog ändå säga att mitt intryck är efter att ha under pandemin talat med värnpliktiga vid ett flertal tillfällen är att man tycker att grundutbildningen generellt sett genomförs på ett tillfredsställande sätt utifrån rådande omständigheter. Tack för det. Då ger jag ordet till Marie-Louise Sandström, Moderaterna, och samtidigt ber jag då Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, gör sig redo. Varsågod Marie-Louise Sandström. Tack så mycket, fru talman. Och det är en allmänpolitisk fråga som går till minister Anna Ekström. Och det är så att vi har blivit väldigt påverkade av pandemin. Det är ingen tvivel om det. Vi har fått lära oss nya ord som vårdskuld, kunskapsskuld, och nu är jag rädd för att det blir även en högskoleprovsskuld. Ett bekymmersamt är att under 2020 så blev vårdens prov inställt och höstens prov genomfördes till slut efter många diskussioner med begränsningar. Nu ser jag med stor oro på hur det blir med vårens prov. Och även hela årets prov förstås. Många studenter är väldigt oroliga. Det här är ju en andra chans och möjlighet att kunna komma in på högskolestudier. Moderaterna säger förstås att det finns en smittläge. Men man anser också att nu är man mycket mer förberedd än man var förra året när man sa att man inte kunde erbjuda lokaler till exempel. Nu är det många lokaler som erbjuds, till exempel Skandinavien, Göteborg och Stadshuset i Stockholm till exempel. Så min fråga är om vi inte måste kunna lösa detta på ett så lämpligt sätt som möjligt. Så min fråga till ministern är egentligen att kan man se att alla de här, eller båda två proven under våren kommer att genomföras? Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Som Marie-Louise Hennel-Sandström vet så är det ju UHR som ansvarig myndighet som slutligen och i samråd med Folkhälsomyndigheten och de regionala smittskyddsläkarna kan fatta beslut om högskoleprovet kan genomföras på ett smittskyddssäkert sätt. Och vi har ju fått hjälp av en särskild nationell provsamordnare som bistår myndigheterna i detta arbete. Universitets- och högskolorådet planerar för att genomföra två högskoleprov under våren, ett i mars och ett i april. Och möjligheten att delta har ju begränsats av smittskyddsskäl, vilket något förenklat innebär att de som går sista året i gymnasiet eller är äldre än så får skriva. Samtliga knappt 60 000 personer som har anmält intresse och som uppfyller villkoren har fått plats vid något av provtillfällena. Nu är vi ju, som vi alla vet, så att smittspridningen är fortfarande på en hög nivå, så garantier kan inte utfärdas. Men regeringen har vidtagit åtgärder så att vi har så goda förutsättningar som möjligt för att kunna genomföra de här två proven. Och jag hoppas av många olika skäl att det ska kunna bli av. Tack. Tack för det. Då ger jag ordet till Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, och samtidigt ber Per Sjöldberg, Centerpartiet, göra sig redo. Varsågod, Julia Kronlid. Tack, fru talman. Min fråga är också allmänpolitisk och går till statsråd Anna Ekström. En pensionär som arbetat och slitit hela sitt liv idag får ut skamligt lite av sin lön i pension. Det kan vara så illa att en person som arbetat i 50 år endast får ut 45% av sin slutlön. Det är oacceptabelt. Regeringen har försökt lappa och laga ett trasigt pensionssystem med pensionstillägget, men besvikelsen har varit stor när regeringen gett sken av att det handlat om 600 kronor när det själva verket innebar 25 kronor mer i månaden för dem med sämst pension, alltså motsvarande cirka 2 liter mjölk. Sverigedemokraterna har lagt fram förslag till regeringen att utreda möjligheten att stärka pensionsavsättningarna och växa detta med lägre löneavgifter, men det har röstats ner förra året och det kommer röstas ner även idag i riksdagen av samtliga övriga partier. Trots detta har statsråd Shekarabi gått ut med löften om att göra en översyn att stärka pensionsavsättningarna. Hur ska ni ha det i Socialdemokraterna och regeringen? Vill ni stärka pensionsavsättningarna eller inte? Det blir ganska otydligt när ni säger en sak i media och röstar det motsatta i riksdagen. Tack för det. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag kan försäkra Julia Kronlid och alla andra om att regeringen prioriterar arbetet med att höja pensionen för breda grupper av löntagare. Det ska löna sig att arbeta och det ska löna sig att ha arbetat. I september i år höjs pensionen för de som har jobbat ett långt arbetsliv. Och höjningen sker genom ett tillägg till inkomstpensionen med upp till 600 kronor per månad. Regeringen ser också som nödvändigt att höja pensionsavgiften för att öka inbetalningarna till systemet. Det är det som Julia Kronlid påpekar, att det är det som är regeringens ståndpunkt. Och anledningen är att det är en viktig åtgärd att höja pensionsnivåerna. Och för att vi ska kunna göra det långsiktigt, ja, då behövs det en höjd pensionsavgift. Inom pensionsgruppen så kommer samtalen om en långsiktig lösning för högre pensioner nu att intensifieras. Och vi vet alla att pensionsgruppen är förmögen att fatta beslut. Det visades här så sent som häromdagen. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet till Per Sjöldberg, Centerpartiet. Och samtidigt ber Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, gör sig redo. Varsågod, Per Sjöldberg. Tack, fru talman. Min fråga riktar sig till utbildningsminister Anna Ekström.
Och det handlar om privatekonomi. Inte min privatekonomi utan ämnet kopplat till undervisning i grundskolan och på gymnasieskolan. Finansinspektionen kom igår med en rapport, sin årliga konsumentskyddsrapport. Där beskriver man att unga och personer med låg inkomst har störst risk att hamna i skuldfällan. Det kanske inte är så jätteöverraskande slutsats. Men handelsmönster ändras nu snabbt och de flyttar över på nätet och betalningar och skuldsättningar blir en integrerad del i handeln. Och Finansinspektionen säger att ungdomar upp till 25 år är de som hamnar i de här problemen och har störst risk att göra det. Den här privatekonomiska undervisningen sker som naturligtvis utbildningsministern vet i högstadiet och på gymnasiet. Det görs en del idag. Ung privatekonomi är ett exempel. Koll på cashen har Kronofogden med flera myndigheter jobbat med. Och då är min fråga. Hur ser statsrådet på skolans roll att förstärka kunskapsområdet privatekonomi? Tack, nu var jag snäll nummer två. Ni ska komma ihåg att ställa frågan inom ramen för den utsatta tiden, får jag uppmana. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman och tack Per Sjöldberg för en väldigt viktig fråga. Jag har ett glädjebudskap. Inom ramen för de nya kursplanerna som regeringen beslutade i somras tillsammans med Centern och Liberalerna har vi tagit fram dem, så kommer privatekonomidelarna i ämnet hem- och konsumentkunskap att förstärkas. Det är av en anledning. Det är för att de som är elever i skolan idag, de ska ha de kunskaper med sig ut i livet som behövs för att de ska kunna klara sig i en väldigt svår marknad med lånelöften och annat som kan locka unga människor annars. Också de ämnen som också är viktiga, till exempel matematik och samhällskunskap för att kunna navigera på de här svåra marknaderna, får nya och bra kursplaner. Tyvärr måste kursplanerna skjutas upp ett år på grund av pandemin. Men tillsammans ska vi nog se till att stärka ungdomarnas möjligheter att lära sig mycket om det de behöver. Och dit hör den här typen av kunskap som Per Sjöldberg mycket klokt pekar på. Så tack för frågan. Tack för det. Då ger jag ordet till Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, och samtidigt ber jag då Amineh Kakabaveh, partilös, göra sig redo. Varsågod Hanna Gunnarsson. Tack så mycket fru talman. Min fråga går till försvarsministern. Vi lever ju som alla vet i en allvarlig och hotande klimatförändring. Ett område som där åtgärder skulle behöva göras är produktionen av fossilfri energi, och där spelar ju vindkraften en väldigt stor roll. Tyvärr så går det långsamt med utbyggnaden av vindkraft, framförallt den havsbaserade, bland annat för att Försvarsmaktens riksintressen går före och därmed stoppar projekt. Nyligen så minskades även möjliga utbyggnadsområden i havsplanerna just på grund av försvarets intressen. Så min fråga till försvarsministern är, hur planerar regeringen att kunna arbeta för att kombinera försvarets verksamhet och utbyggnaden av den havsbaserade vindkraften för att kunna utöka antalet vindkraftverk och få en samexistens mellan Försvarsmakten och vindkraften? Tack. Tack för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, det ligger ett grundläggande intresse att de fossilfria energikällorna kan expanderas på olika sätt i vårt samhälle. Men det är också så att vi måste värna Försvarsmaktens möjligheter att kunna verka på ett relevant sätt, och framförallt i ett läge när man operativt behöver verka, att det verkligen ska gå. Och då kan vi inte genomföra planeringar som på ett allvarligt sätt inskränker i sig de möjligheterna, för det handlar ju ytterst om försvaret utav Sverige. Däremot så är det ju så då att vi har ju särskilda regelverk för detta som jag tidigare hänvisade till, med miljödomstolar och med olika typer av regler och ansökningsförfaranden och hur man hanterar det här rent myndighetsmässigt i förhållande till de gällande lagar och regelverk. Och det är de sammanhangen som också Försvarsmakten har att yttra sig och hävda sitt intresse. Tack för det. Och då ger jag ordet, som det ser ut, som sista frågeställare i denna frågestund till Amineh Kakabaveh, partilös. Varsågod. Tack, fru talman.
Redan 2019 gav regeringens utredare i demokrativillkorsutredningen som kom med förslag på ett nytt demokrativillkor för bidrag till samfund och ideella föreningar. Men regeringen har ännu inte lagt något förslag om detta i riksdagen. I veckan meddelade Göteborgs stad att de drar sitt bidrag på 800 000 till Islamiska förbunden Ibn Rushd. Detta beslut är grundat på tillämpningen av just den demokrativillkorsutredningen. Det finns alltså en redan färdigformulerad förslag som går att tillämpa nationellt. Men både Ibn Rushd och några av de demokratiomstörtande organisationerna som de samarbetar med fortsätter att få statsbidrag och annat skattemedel. Till exempel för Islamiska center i Göteborg som har imamer som är direkt anställda av den turkiska regimen. Bidrag från SST. Hur länge ska vi behöva vänta innan... På nationell nivå ska vi kunna dra in bidrag till organisationer samfund som sprider hat mot judar, kvinnor, hbtq-personer och som faktiskt bidrar flyktingspionage till diktatoriska regimer. Tack för det. Och det är det här med tiden. Då ger jag ordet till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack fru talman och tack Amineh Kakabaveh också för frågan. Och vi har pratat om det här tidigare också här i kammaren. Jag har också fått frågor om hur det kommer sig att det dröjer lite med de här förtydligade och förstärkta demokrativillkoren. Och där var det ju så att under beredningen så framkom det att vi behöver titta vidare på frågan om personuppgiftsbehandling. Och det tycker jag är i grunden så här, det är klart att det hade varit bra om det hade upptäckts tidigare. Men vi måste ju se till att när vi väl får på plats de här förtydligade demokrativillkoren att det också går att tillämpa det på ett bra sätt. Och därför behöver vi klara ut frågan om personuppgiftsbehandling. Det som är bra som vi också presenterade då det är att vi har lagt ett tilläggsdirektiv att utreda möjligheten att inrätta en stödfunktion, något som Säpo har efterfrågat, så att vi också kan få mer information, så att vi säkrar att inte offentliga medel går till extremistiska aktörer eller sådana som helt enkelt inte ska ha de här pengarna. Och det tycker jag är en viktig fråga. Och vi har sagt från regeringen att vår ambition är under mandatperioden ska vi komma fram och lägga ett förslag till riksdagen. Tack. Tack för det. Och då får jag tacka statsråd och de 27 ledamöter som har deltagit med fråga i den dagens frågestund. Om tiden hade varit bättre respekterat så skulle vi säkert ha hunnit ytterligare någon fråga under denna frågestund. Men som sagt, en gång tack till alla som har deltagit.